Möt mig som människa bara. Möt mig som en av er. Jag vill er like vara, trots att jag inte ser. Har vi en väg att vandra, låt oss tillsammans gå, kanske att av varandra bägge vi stöd kan få. Ser du en stjärna falla, säg mig dess ljusa led, som genom rymder kalla ila mot jorden ned. Ser du en ört som spirar, visa mig vårlig knopp, som kring sig bladen virar, tills den i blom går upp. Allt vad du ser i livet, det är ett skådespel, något som dig blev givet, mig kom det ej till del. Lånar du mig ditt öga, ger du vad du kan ge, mörkret mig hämmar öga, till jag med dig kan se. Sakta gå ditt få i solen, smekta ut av vårens vind. Flickan drar sin mor i kjolen, moden hon är blind. Men hon följer tyst den lilla, som berättar allt hon ser. Så med den står flickan stilla, ropar glad och ler. Lilla mor, violerna växar redan här, och de är så vackra där de står. Med sin blåa färg som från himlen lånad är, lilla mor, hon ler när hon förstår. Mitt liv har väl varit kanske annorlunda om inte jag har råkat ut för en olyckshändelse som jag var med om när jag var 6,5 år. Alltså pingstafton 1929. Då var jag hos min mormor och morfar på tomterna. Och jag var väldigt mycket hos mormor när jag var liten. Jag trivdes bra där. Och den här pingstafton då, så hade jag varit hos en kompis, och då är det en bit skog emellan mormors och där hon bodde. Och när jag sprang hem ifrån henne då, hade jag lite bråttom, och så rusade jag in i köket hos mormor, och hon var ute i ladugården hos sin kossa och sin get och mjölkar och grejer där. Så hon stoppade inte mig då när jag tog en stor kniv ur ett ställ i köket där. Jag kommer väl ihåg att den hade ett rött skaft, den här morakniven. Och den tog jag med mig ut i skogen, för då hade jag sett en gran där det var sån här kåda, och på den tiden så hade man ju ingenting annat att tugga som tuggummi än en grankåda, och det var ju väldigt vanligt att ungar gjorde då, kanske vuxna också. Men i alla fall så satte jag mig på huk vid den där granen, för att kådan satt långt ner. Och så vände jag udden av kniven uppåt, vilket jag naturligtvis inte skulle ha gjort, men jag var bara 6,5 år. Och så skulle jag peta lös det där då, och så slant kniven i mitt ena öga. När jag har berättat det här för folk så frågar jag mig, det gjorde väl hemskt ont. Jag har liksom inget riktigt minne av att det gjorde ont. Jag tror att jag har lyckats förtränga det. För man kan vara mästare och göra det också, om det är obehagliga saker.
Men rädd blev jag nog. Och så hade jag ju tagit kniven lite olovande, sa mormor också. Så att det var väl lite... Och så måste man väl också tänka på det, vad hemskt detta skulle vara för mormor egentligen. Som hade liksom hand om mig då. Jag hade en morbror som bodde hemma hos mormor och morfar också. Då rodde han över Ljusnan då. Och så hade han sin cykel i ekan. Och så sen när vi kom över då, så var det en bil. Droska brukar de säga då. Om en sån här som körde någon sorts trafik. Och han skulle med någon person ner till lasarettet i Bollnäs. Som inte var många år gammalt då. Det invigdes väl 24 tror jag, och det här var 29. Och då sa han, det är klart att det är bättre om du följer med ner dit. Annars skulle han ha skjutsat mig på cykel, var det tänkt. Till Järvsö, till provinsialläkaren där. Och det är 3 mil ungefär det. Skulle han ha skjutsat mig på ramen då? Jag blev kvar där över jul. Och så vet jag att jag var så långt hemifrån så ingen kunde komma och hälsa på mig. Inte ett enda besök på alla dessa. Från juli till januari eller februari sen året efter. Och då hade vi en jättegullig läkare, han hette Tengroth. Jag fick en docka utav honom till julklapp. Och den kallade jag för Rut, därför att Rot och Rut lät i mina öron lite grann lika. Och sen åkte jag hem då till söder om Åsen. Då hade jag varit borta i 8 månader tror jag på sjukhus i ett enda sprätt. 2 månader i Bollnäs och 6 månader vart nog i Uppsala. Och kommer hem som helt blind då. Med många kulörta lyktor jag gick mig i världen ut. Det slocknade ljudlöst och oförmärkt. Och så tog det vackra slut. Jag stannade högst förlägen. Allt hade ju mist sin glans. Och nu har jag gått på vägen som kommer från ingenstans och leder till ingenstädes i många de långa år, för utan kulörta lyktor. Det är ganska svårt, men det går. Jag har en bestämd uppfattning om att jag känner mig privilegierad som har fått se till jag var 6,5 år. Och varför säger jag det då? Jo, därför att jag vet att de som aldrig har sett någonting, de kan inte ha de här minnesbilderna som jag har. Jag vet ju hur det är att se på håll. Jag vet hur det ser ut som att himlen går ner bakom skogsbrynet och allt det här. Va? Jag vet hur sol och stjärnor ser ut. Och jag vet hur skuggan ser ut också. Och... Däremot kan jag tala om då att en
skolkompis till mig, hon hade aldrig sett någonting. Hon var född helt blind. Och när hon började på Tomteboda så skulle fröken lära ungarna hur husen låg i förhållande till varandra. Det är många byggnader på den tomten. Och så sa hon så här att nu har vi förskolan, de kallar det för förskolan då, bakom oss. Och framför oss ligger institutet. Och där bakom ligger portvaktstugan, sa fröken. Så den kan inte jag se härifrån. Då säger den här lilla tjejen som aldrig har sett någonting. Ja, man kan inte fröken se över eller runt omkring då. Och det tycker jag är ett slående bevis på att man har nytta av att man har sett en gång. Man vet hur det är att se. Man vet att man kan inte titta runt ett stort hus och se ett litet hus på andra sidan på det sättet. Där är mina barn uppvuxna, utan staket emellan. Egentligen så är det ett under att det gick. Jag hade en pingla på Bertil bland annat, vet jag. Det här var ju en plats då som man många gånger fick sköta sig själv när man var ute, men hade inte mamma full koll på en och pappa. Ja, då fick man sitta här i det här hörnet på huset, hade man väl någon mäla här då med ett snöre på, så jag inte kunde ta mig upp till järnvägen. Det var väl kanske det som var största boven här. Då gick det 11 personförande tåg och rälsbussar mellan Bollnäs och Orsa per dag. Då gick det massor med godståg också dessutom. Och den här lilla stugan, den skakade och dallrade när tågen rusade förbi. Det är många gånger jag har suttit och kramat mina händer och tänkt att går det här vägen, går det här väl? Livet tar faktiskt inte slut, eller upplevelserna tar faktiskt inte slut med att man förlorar synen. Det finns så mycket som man kan uppleva ändå. Och i vår lilla förening här då i Voxnadalen så brukar vi ha en resa varje sommar, och oftast har vi då en hemlig tur. Vilket är väldigt populärt här. Det här är ju i alla fall SRF, Voxnadalen, som har beställt en hemlig bussresa av Bertils bussresor. Och eftersom vi står still nu då, så tänkte jag att om jag får göra ett upprop här, och så svarar ni högt och tydligt då, va? Vi börjar med Hulda Johansson. Ja. Dagny Holm. Ja. Karin Karlström. Ja. Karin Froms Jonsson. Karin. Ja. Vad svarar du? Mary. Ja.
så jag vill hälsa er välkommen då till Oses. Så hastigt och lustigt på ett väg och vi som röta lika då. Guds rik, det är det bästa på jorden. Det är öga som älskar sola. Kvinnfolkstischen, det är älska i varmt och kallt. Mista Guds rik. Det är det värsta. Ja, det är varre nöjor och krig. Då är det också väldigt bra det här med att ha ledsagare. För att andra resor, de kan kanske nästan bara öppna dörren och så ser de då ifrån dörren och in i lokala. Och sen är det färdigt med det. Ska vi in i en sån där lokal, då vill vi komma in riktigt. Vi vill sitta ner, vi vill få det berättat för oss ordentligt. Och i det fall det går att känna på saker och ting så vill vi också göra det. Och här har du skon. Som han. Mm. Här är ju pliran. Jajamensan. Och så satt han och han täljde det och så satt han dem runt så här då, så att de skulle vara lämpliga att ta då. För det finns en skåra ute efter kanten där då. Ja. Du vet att det skulle gå fort och så. Ja, visst. Sitta där och sudda hela dagen. De stoppar dem väl i mun då. Ja. Och ingen fel på. Farman. Ja. Och hade de den där på då stack ju de, vet du, när de började sig ner så här och skulle. Kan användas även idag. Ja, det är jag. Jaha, just ja. Det är fantastiskt hur våra förfäder har klarat sig med mycket, mycket enkla saker, som till exempel den där primitiva tvättmaskinen som hon visade, som var utav trä. Det som jag tycker är lite obehagligt är att man känner sig lite rotig om händerna när man håller på att tafsa på allting. Mm. Och då hälsar jag er alla hjärtligt välkomna till den här upptaktsträffen som vi kallar det för. Och ni vet att vi har brukat haft någonting sånt här. Jag är en sån här som är intresserad av föreningsverksamhet också då. Bland mina, vill jag säga. Bland synskadade då. Och sen har jag nu då i ett antal år, kanske lite för många, jag vet inte, varit ordförande här i SRF Voxnadalen. Och det är liksom
mitt skötebarn, brukar jag säga. Och så länge jag då på något vis känner att det kanske betyder någonting för någon av det våra, så länge så ska jag försöka hålla på. Eller? Nej, ingenting. Men Söderhamnarna hade tur med det där lotteriet. De fick ju många vinster, men det är klart ni var många också. Ja, det var en hel buss. Ja. Ja, och sen så är det väl förvånansvärt fint väder, va? Verkligen. Jag har känt det dunklaste dunkla, som lever och njuter och lider under gräsens flätade täcken, som kravlar och krälar och kryper och fångar och dödar och äter och avlar och dör för att på nytt född få leva i kommande tider. Jag vet alla vägar för vattnet, där de nyfödda bäckarna mumlar under mossornas multnade skogar, under böljande lövverk som myllrar av kvickbent och svartbrunt och maskvitt, som väntar på växande vingar till soldans i berglandets vår. Det visslar en bondtrycksare, det skyntar en räv över mor. Jag brukar ha en promenad varje vecka. Och en del de cyklar tandem, men vi är några som gör en promenad här då. Värdet av det här, det är ju dels att vi får motion, va? Som vi inte tog oss ut på annars. Kanske, för vi hittar ju inte alla gånger överallt. Det är alla skrymslor och vrår, som du förstår. Och sen så, om vi säger att man gör det ganska tidigt, men naturen är som allra blomrikast och löverna slår ut och allt det här, va. Det är ju jätteroligt att ha någon med som berättar och talar om att du har du känt, eller här får du känna vad löverna har växt mycket nu. Allt möjligt sånt där är otroligt positivt. Silla står hon där och tänker på allt vackert som vi får, som på nytt oss livet skänker. Varje solige vår, lilla mor, violerna växer redan här. Ut och cyklar, det har vi gjort i, för min del är det 13 år jag håller på och trampar med det här. Det är en gren utav motion som de synskada har. Och jag cyklar, jag brukar åka till Långhed ibland och lite till varje. Och det är bra. Vi får lite motion allihopa. Och det tycker jag är bra. Ni känner er välkomna till den här cirkeln då. Tack för det. Där vi ska då, vet ni, läsa om väglöst land. 5-6 års åldern får hantera kniv eller skära i lövtagningen och tävla om vem som hann mest.
att vid 8 mjölka korna eller snarare småvilt och komma hem med mat. Vid 10-12 slår med lie sy på trampsymaskinen eller susa nedför vinterbackarna på en kälke lastad med lövkärr. Att i början av tonåren köra häst ut på myrarna och ta hem höet. Livet var fyllt av bedrifter och enligt mycket viktigare än skolbetygen. Skulle ni nu då som ser sitta och beskriva för oss? Jag undrar om ni kunde beskriva lite bra som de gör. Nej, jag vet inte. Nej, därför att ni känner inte till det där inifrån riktigt. Tycker ni att jag är dum nu? Nej, men det är sant. Alltså, det är väldigt bra. Ofta så är det väldigt bra bildbeskrivningar i de här studieböckerna. Ja, det är roligt att gå i cirkel. Man längtar hit som man har annat bara för att kunna komma på cirkel. Det är trevliga kamrater och så har vi en kaffepaus eller ofta dricker vi choklad och det är väl jättegott. Jag längtar till varje torsdag. Ja. Det är så roligt att gå hit och vi håller ihop ett gäng. Och vi har det så bra tillsammans. Jag har ju hållit på med de cirklarna nu år efter år. Och vi har ju blivit en grupp som har kommit och varit tillsammans. Och vi har ju hittat ämnen som vi är intresserade av allihop. Och man hade ett system av olika jordkällare. På sommaren utnyttjade man svalkan. På vintern skyddade jordvärmen det som inte fick frysa. Potatis och rovor. Även saltfisken stod i jordkällaren över vintern. Jag kan till exempel inte göra en sån enkel sak som du kanske kunde komma hit till mig och göra. Grädda tunnpannkakor till exempel. Det klarar inte jag av. Har aldrig klarat av det. Nu kommer en pannkaka här, Ingerd. Och nu har spritt utan på hela tallriken. Så där finns det hjortron. Min tur att jag kunde komma hit och gräda pannkakor, det var väl roligt. Det är väldigt viktigt att man har saker och ting på bestämda platser när man nu inte ser, va? Och bland annat då så kan jag som exempel tala om att här uppe i, vänta lite nu, i en gammal sillhink, det låter konstigt va, men det fanns såna här på en norsk saltsill som man har i den där en gång, så det är en antik grej må man säga, och där har jag vetemjöl i den. Ovanpå den så ligger det ett paket med sån här färdiga såser. Och den har jag lagt så bara för att den kan jag om jag står på tårna utan att klättra på någonting. Och därför så har jag så för att om man ställer det tillsammans med andra paket som står längre ner här med varma kopp och vad det nu är för någonting. Så ska man antingen skriva på varenda grej för att veta vad det är, eller också på något annat sätt märka det. För att det är som sagt otroligt viktigt att man vet vad man har grejerna och att inte det blir ställt på något annat sätt sen. För då får man gå och leta och så blir man lite sådär lite purken då. Det är ju många som inte tror när man inte ser då att man ska kunna göra något handarbete eller vad ni vill. Och det må jag ju säga att det har jag gjort otroligt mycket i mina dagar. Jag brukar sagt ibland att jag tror jag skulle kunna ha ett helt rum fyllt med stickade saker som jag har. Barnkläder, dräkter, allt möjligt va. För att avgöra vad som är aviga och räta på den här så kan det vara lite problem för att
En del av de här maskerna som är emellan hålpartierna, de är... Här är de till exempel aviga mot rät sida. Och nästa då så är de räta mot släta sidan ut. Så det är lite skillnad, va? Och därför så måste man försöka att rikta in det där så att det blir något sån här i harmoni som det är tänkt. Sen så har jag något annat hobbyarbete kan man säga. Det här är makramé. Det var en här i Edsbyn, en dam som höll kurser i sånt här makramé. Men det var inte då bland synskadade då eller, utan men nyfiken som jag är på det mesta så hoppar jag med där också och lärde mig det här då. Och det är ju inte något märkvärdigt. Kan man så kan man. Kan man inte så kan man inte. Det är bara det. Har de som jag då inte sett nå på 73 år så tycker jag att jag vill försöka vara ett levande bevis på att det är mycket man kan uppleva fast man inte ser, och fast man ser dåligt, väldigt dåligt. Jag förstår att folk blir irriterade. Så mycket hjälp från den lokala polisen kunde kioskägaren inte räkna med just den här tidpunkten på. Då så vill jag tala om att just nu så sitter vi i mitt mormors, som jag vill kalla det för, på tomterna och har en massa goda vänner kring mig. Och jag tycker det är jättemysigt att komma hit till det jag kallar för mormors. Därför att här i det här huset fanns min morfar och mormor en gång i världen. Och här har jag varit många, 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 många gånger. Jag heter Bertil Wallgren och är ägare till det Inger kallar mormors. Och jag är hemskt både glad och tacksam att få lite kött på benen så jag vet vad det här har betytt för någon och vad det betyder för mig. Hon har ju ett fenomenalt minne. Jag minns första gången då Inger var hit. Och vi gick upp igenom, hon kände igen träd, hon kände på dörrhandtag och knoppar till garderober. Och att det var exakt samma som då hon var här och var liten. Jag tror att det är viktigt att man har en historia med de man bor någonstans. Att det finns någonting som har hänt före. En regnblank morgon. Snart är hösten här. Min trädgård vilar tung och klargrön kart. I backen nedanför är rött och bär. Allt är så stilla. Så kristalliskt klart. Jag stöttar under grenarna som böjas. Jag ansar rosorna som blommat ut. Men stolt vid kumlet fackelblomstren höjas. Och vildvinsrevan rodnar i mitt ljud. Mot sommars tysta sjö jag vandrar ner. Jag lockar sommars skygga kull av änder. Som ungar tog det mat ur mina händer. Nu hörde inte mina lockrop mer. En vind går tyst i fuktigt mjuka grenar. Luft, vind och vatten. Allt är sprött och rent. Jag lägger kläderna på strandens stenar.
och mot min hud känns vattnet svalt och det. Jag älskar sommaren, allt är ljust förtrogna. Men jag vill möta dig med tillförsikt du klara höst som låter tanken mogna och ger kontur åt sommarns blonda dikt. Lilla som berättar allt hon ser, så med en står flickan stilla, ropar glad och ler. Lilla morviolerna växa redan här, och det är så vackra där det står. Nästa som vill ha en kram, kom in i famn. Med en glädjetår på kind, moden våren nu förnimmer, trots att hon är blind. Silla står hon där och tänker på allt vackert som vi får, som på nytt oss livet skänker varje solig vår. Lilla morviolerna växa redan här, och de är så vackra där de står. Med sin blåa färg som från i himlen lånad är, lilla mor hon ler när hon förstår att vi fått vår. Mor, om du vill vänta här en stund på mig, skall jag gå och hämta en bukett till dig. Lilla mor nu varsam tar blommorna hon får, kysser sedan ömt sin flicka som gav Gud om vår.